Hejsan och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video blir det Mario Kart 8 med mig, Luke. Då kör vi. Här är spelet som ni ser. Bra, nu ska vi se om vi kan få ner telefonen. Inte custom tracks, LOI någon gång. Det blir 8 istället. Ja. Nu ska vi se här. Första Mario Kart 8. Nu när jag är uppe på sommarlovet, ja. Förlåt för dålig skärm, men nu kör vi. Oj, den har lite batteri. Mario Kart 8 nu, men vi ska ladda då. Nu får jag sätta i laddaren, guys. Ja. Får då spela med laddsladden. Vänta, guys, jag kommer snart. Jag ska snart sätta igång spelandet. Om jag får det här sladdkaoset, guys. Bara vänta, så kommer jag. Så, guys. Bara vänta, det är sladdkaos här nu. Det är en massa sladdar, det är kaos här nu, känner jag. Inte känner jag ser att det är kaos med sladdarna nu, guys. Om ni undrar. Ja, nu kör vi, guys. Ja, nu ska vi se, kan jag få av? Så nu, guys. Nu är den borta. Nu har jag fått av det. Nu ska vi se vilken jag ska köra med idag, guys. Nu ska vi se det. Vill man köra med... den, tror jag. Då kör vi på det. Den heter Roy. Nu kör vi. I this one. I de däcken. I den. I 150. I så. Ja, alla saker. Nu kör vi, guys. Vi kör på... den banan kör vi på. Och nu kan se namnet. Nu kör vi, guys. Mario Kart 8. Yay! Nu kör vi, guys. Ja, nu kör vi, guys. Är ni redo för ett nytt episode av Mario Kart 8? Första racet. First race. I'm ready. Lätt. Perfekt. Två. Så går snabbare att köra högre sen, guys. Som ni ser. Inte andra hållet. Och ni kan kommentera om ni har spelat 8. För det vill jag veta. Och guys, jag tänkte bara säga en sak. Först tänkte jag spökäventyr. Men nu spökvideo, men jag tänker att det blir jag här istället. Ja, man kan inte bara göra så spökvideo. Jag kör inte så ofta så mycket Mario Kart 8. Så tänker jag att det får bli det. I dagens episode. Ja, det är det bra. Och jag kan säga, den här natten som jag såg nu ikväll, det är den 7 juni för mig. Jag var uppe sent natten. Och du kan få lite huvudvärk om jag inte sov tillräckligt. Och ni vill inte veta hur sent jag såg. Så. Och då kan man funka sämre i kroppen. Ja. Så den här natten ska jag försöka sova längre. För nu är det ledigt för mig. Inte för att det är sommarlov än för mig. Men. Uppe nu på sommarlovet. Jag gör det här sjunde. Det är måndag kväll för mig. Men uppe på sommarlovet. Ja. Okej, den får vi akta oss för. Ja. Okej, guys, det blir bra det här. Okej, let's go.
5 minuter viska, kör en liten extra lång video den här gången. Det gör inget, vad gör det om 100 år, guys? Är det bara klia mig i håret, för du kliade. Imorgon ska jag duscha, då är det den 8 juni för mig. Och då duschar jag imorgon, när det är tisdag. Och sen duschar jag på torsdag, för då är dagen innan skolavslutningen. Ja. Då tar vi... Nu ska vi se. Nu tar vi... Big Blue tar vi. Den gillar jag. I love this track so much. Den är en av mina största favoriter. Men många säger att den är så. Jag har sett jättemånga på Mario Kart 8 Deluxe har spelat den här i tid, guys. Om ni undrar, nu kör vi. Får se hur många banor det blir. Ja. Hej Baby Peach. Men hon ska vi köra före. Nej, dumma Baby Peach. Kom igen nu, kom igen. Jag menar inte dumt, men hon var i vägen. Nej. Nej! Ja, oh, guys, tusan. Nu kör vi. Oj, guys, nu är det någon som kommer ut. Jag hoppas det blir bra videon då, guys. Det är ju ändå 3. Nej, 2. Så, guys. Lätt, som ni ser. Det är som en plätt i omelett. Så. Lätt bana. Hur blir det? Åh, nej. Åh, nej, det här kommer ta lång tid. Ah. Kom igen, guys. Nu får det dags att skärpa sig. Nu är jag inte först. Kom igen nu. Kom igen, I'm stupid. Förlåt om jag sa, men om det nu var så här, jag vet inte. Nej, guys, det ser tveksamt ut, om jag kommer vinna, men den är rätt egentligen. Här, guys, ska man köra. Kan jag fortfarande ta hem det? Om jag tar genvägen här, guys. Nej. Nej, guys, jag kommer två. Tusan. Oh, förlåt för dig, guys. Vi ska köra en till bana. Långt episode för det blir. Ja. Nu kör vi, guys, next bana. Jag kommer bara, guys. Jag ska bara stänga dörren så att det inte låter för mycket. Så, guys, nu kommer jag igen. Nu ska vi köra en till bana. Ska köra ett långt episode, för att jag kör aldrig åttan så mycket. Kör vi på... Vi kan köra på det... Grand Finale, Rainbow Road. Den kan vara till bilden till videon, för jag gillar den banan. Kör vi det Grand Finale i den här videon. Det kan vi avsluta som Grand Finale. Ja, det kör vi på, guys. Nu kör vi. Fantastiskt, jag älskar den här banan. Det är min största hitfavorit. Och det är Final Race också. Perfekt. Nu kör vi, guys. Vi ska se. Nu kan vi höja lite också. Så. Wee! Kul. Ska inte ramla ner. Första gången jag förlåt på Mario Kart 8 på länge på min kanal. Vad tycker ni om banan? Jag tycker den är asfin, förutom de här hundjävlarna som är på banan. Oj, förlåt ljudet i bakgrunden, guys. Förlåt för det. Yes, guys, jag fick henne. Yes. Och jag förlåt ljudet i bakgrunden på Grand Final. Förlåt för dig, guys. Det är bara någon som skulle gå upp tårna. Ja. Åh nej. Kom igen nu, kom igen. Ingen blush eller nu.
ska jag sluta en bra grand final. Så här, kom igen nu. Så guys, då får jag tacka för er som har tittat på den längsta Mario Kart 8 videon. Säger jag gilla och kommentera, prenumerera, släpp ringklockan och dela så missar ni alla nästa video. Ha det bra, glöm inte bort det mest. Hejdå.